누구야? 야, 잠깐만. 블루고 블루고 야, 내가 잠깐만 잠깐만 야, 어디 Irish fucked up the tight. Vi säger det är så jävla svårt att folda ihop skiten. Jag bara drog, inte släppte en sur så jag drog ihop allt. Ja, men Irish stoppade ju, fan kolla upp den. Han bara dunk med mig, för jag tryckte den. Det gick inte, gjorde ont det där bara. Lägg dig nu! 3, 2, 1, go! Jävlar vilken fart. Open your head! Open your head! Hang your head! Running! Okay, go! Oh! Okay, who got left? Come on!